Hej på er! Jag heter Martina och jag jobbar som djurvårdare här på Kolmården. Är det någon som känner igen bilen och vet vart vi är någonstans? Det stämmer. Vi är nere i Tiger World hos tigrarna. Häng med mig så får ni se vad jag jobbar med. En del i mitt jobb som djurvårdare, det är ju såklart att se till att djuren får mat. Våra tigrar, de äter 2-3 gånger i veckan. Och antingen kan de få de här stora köttbitarna och då får de en varsin sån bit. Men om vi har guidningar eller visningar, då får ju tigrarna såna här lite mindre köttbitar. Och likaså när vi tränar, det är som små belöningsbitar de får. Mina viktigaste uppgifter som djurvårdare är att se till att djuren mår bra och att de har det bra här hos oss på Kolmården. Och då är det bland annat renhållning, rengöring av deras hägn och boxar. Det är miljöberikning så att djuren får utlopp för sina naturliga beteenden och att de trivs så bra som möjligt här hos oss. Men på senare år så har vi börjat ha fler och fler guidningar och visningar här tillsammans med våra djur. Och det här är ju för att berätta och informera om deras situation ute i naturen. Våra tigrar här hos oss är ju ambassadörer för de vilda tigrarna. En av mina viktigare uppgifter som djurvårdare är att förmedla kunskap till våra besökare. Och det här kan man ta del av på flera olika sätt, bland annat bara genom att gå i parken. Men också genom någon av alla våra visningar och guidningar som vi har här varje dag. Och en av de guidningarna, det har vi nere i tigerbussen. Häng med och kolla! Är ni beredda nu då? Nu går vi ner till tigerbussen. När det är tigerbussen så får man komma tigrarna riktigt, riktigt nära. Bredvid mig här har jag Kyra. Och när man står här nere, då kommer man nästan som i ögonhöjd med tigrarna. Och det här gör ju att vi kan se på ett bra sätt riktigt hur stora de faktiskt är. Kyra här väger 150 kilo ungefär. Det här gör också att man kan kika närmare på tigrarna, titta på deras täckning i ansiktet. Man brukar kunna få lyssna på tungan här. Här kan vi se att de slickar bort som små, små köttbitar. Och det är så att de har som hullingar på sina tungor. Det här är ju för att hålla pälsen riktigt ren och fin och för att kunna slicka av allt köttet på benet. Vi syns i sommar på Kolmården. Hej då!